love. Cannabis. Oh. Jag sitter och filmar träningsmatch mellan VSK Dom och VSK P16. Visst. Ja. Precis, 32 stycken har vi totalt nu. Här på föreningen. De är ute på plan nu just nu, så att jag kommer kanske inte åka med dem. Jag har ju en 0-0 som gick kursen, så att det är inget problem. Ja, precis, precis. Ja, men visst, det kan jag göra. Är det vanliga taxan enligt... För det kommer de ju fråga förstås. Ja. Ja. Nej men nu. Ja, okej. Okay. Ja, ja. Precis. Ja, men det kan man ju göra. Vi har lite ont om domarsäger dock. Nej, de är borta. Men jag kan ju skicka ut med våra röda VSK borta ställströjor kan jag göra. Ja. Men då kan jag sätta på de gröna tröjor, helgröna tröjor. Tyvärr kommer det stå VSK på grejen, men... Vi är nio. Ja. Ja, precis, precis. Jo, men min grabb ska ju vara med på isen också. Så jag kommer själv vara här och titta. Så. Ja. Ja, jag kommer vara med och titta. Så att då kan jag se till att grabbarna gör det. Det är bra sätt. Jag kommer med hela förmiddagen i alla fall och fram till att jag har sagt att det är. Det fixar jag. Inga problem. Ja? Ja? Ja, har jag?
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Esto pa. Thank you.
Come on!
Thank you.
Kolla! Du har gjort en sån här lim. Där är det som står på fullplan.
Thank you.
barnen tillbaka. Ja, ja. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.